Den där känslan av rädsla att gå till skolan, för vad kommer att hända? De sparkar, spottar och de slår på dig. De är hela tiden på dig, det är inte okej. Du känner dig så ensam när ingen hjälper till. Du blir tvingad till plugget fast du inte vill. Men det finns ett sätt som gör att det kan ändras. Ett sätt, jag står upp för de tysta. Står upp för de tysta. Du vet att det finns barn som lever varje dag med klumpen i magen som tar övertag. Att varje dag var livrädd för att bli mobbad, hotad, spottad och du blir förnedrad. När du står i mitten, för det finns folk som hjälper dig få slut på skiten. Jo, det finns ett sätt som gör att det kan ändras. Ett sätt, jag står upp för de tysta. Kom igen, bara finn den glöden. Försök att vara glad, bara möt dina öden. Tillsammans är vi starka, så kom ihåg att det finns ju folk att prata med när allt är svårt. Så förklara hur du känner, det finns folk som lyssnar. Maila, messa, ring, bara bryt din tystnad. Finns det ett sätt? Ja, det finns ett sätt. För vi står upp för de tysta. Varken ful eller snygg, varken tönt eller bitch. Stå upp på han som är varken räk eller flodhäst, varken dvärg eller långben. Stå upp på hon som är varken Lacoste eller H&M. Stå upp för dem som är varken si eller så, varken bu eller bälen, som ändå blir mobbade. Bara för att barn är barn. Det är bara ord. Och bara på skoj. Stå upp för de tusen. Eller något.